Borde vi införa ett system med anonyma vittnen? Är det en bra idé? Det är dagens ämne. Häng kvar! Välkomna tillbaka till Advokatsnack, YouTube-kanalen för dig som är intresserad av brott och straff. Mitt namn är David Massi, jag är advokat och arbetar som försvarare. Här på Advokatsnack så snackar jag juridik i allmänhet och straffrätt i synnerhet. Som prenumerant på Advokatsnack så kan du ställa frågor i kommentarsfältet och du kan komma med ämnesförslag som jag gör framtida avsnitt på. Så se till att bli en del utav Advokatsnack genom att prenumerera på den här YouTube-kanalen. Under den senaste tiden så har det från polishåll, åklagarhåll och även från politikerhåll framställts krav på att införa ett system med anonyma vittnen. Är det här en bra idé? Idag går jag igenom fördelarna och nackdelarna med ett sådant system. Och jag kommer självklart i vanlig ordning att redogöra för min syn på den saken. Nu kör vi! Ja, vad är fördelarna med att införa ett system med anonyma vittnen? Det kan knappast ha undgått någon att vi har haft ett ganska stort problem i Sverige med skjutningar runt om i landet. Många utredningar har inte lett någonstans och anledningen till det är att många helt enkelt är rädda för att lämna vittnesmål. Vittnen vågar helt enkelt inte träda fram med risk för repressalier. Och det finns egentligen två anledningar till varför vittnen inte lämnar uppgifter. Och det ena skälet är givetvis för att de är rädda. De är rädda för sin egen säkerhets skull. Den andra anledningen har med den här tystnadskulturen att göra. Man vill helt enkelt inte gola. Om vi leker med tanken att vi inför ett system med anonyma vittnesmål. Vad är fördelarna med det? En fördel är givetvis att fler kommer träda fram. De här personerna som inte lämnar något vittnesmål på grund av sin egen säkerhet kommer nu att våga vittna. Den andra fördelen med anonyma vittnesmål är att polisen kommer då ha en större möjlighet till att utreda brott. Polisen kommer högst sannolikt få fler namn på misstänkta. Polisen kommer också sannolikt att få mer information om hur ett händelseförlopp har gått till. Och därigenom så kommer det sannolikt bli så att fler brott kommer att kunna klaras upp, i vart fall polisiärt. Och det här är egentligen fördelarna med anonyma vittnesmål. Fler kommer att våga vittna, vilket i sin tur leder till att fler brott klaras upp. Men det finns också nackdelar. Om ett vittne vittnar anonymt finns det ingen som helst möjlighet att kontrollera det här vittnet. Har vittnet en relation till målsäganden? Har vittnet en konflikt med den tilltalade? Tillhör vittnet en motsatt gruppering som vill sätta dit den tilltalade? Utan möjlighet till den här kontrollen så fråntas försvaret möjligheten till att kontrollera vittnets trovärdighet och tillförlitlighet. Och det i sin tur leder till ett åsidosättande utav rättssäkerheten och rätten till en rättvis rättegång. En försvarares uppgift är inte enbart att få sin klient frikänd om denne förnekar brott. I lika hög grad är en försvarare en kontrollant och en garant för att bevisningen som åberopas från åklagaren är robust. Det är försvarets uppgift att kontrollera, granska och ifrågasätta varenda liten detalj i den bevisning som åklagaren åberopar. Inför man då ett system med anonyma vittnen så fråntar man försvaret den här kontrollmöjligheten. Och det här är någonting som inte är bra och som inte hör hemma i en rättsstat. I vart fall inte enligt min uppfattning. Vad går då den här idén ut på, det här med anonyma vittnen? Självklart så är det ju så att polis och åklagare kommer känna till den riktiga identiteten hos vittnet. Och den som då inte får reda på vittnets riktiga identitet är försvaret och samhället i samband med en domstolsförhandling till exempel. Det skulle ju framstå som fullständigt orimligt om vittnet skulle vara anonymt även i förhållande till polis och åklagare. Och då skulle polisen och åklagaren i samma utsträckning som försvaret inte heller ha någon möjlighet till att kontrollera vittnets trovärdighet och tillförlitlighet. Så tanken är egentligen att vittnets anonyma identitet är i förhållande till försvaret och möjligtvis samhället i samband med en rättegång.
Och bara för att visa hur bisarr den här idén är egentligen, så kan man leka med tanken att även försvaret skulle få möjlighet att åberopa anonyma vittnen. Föreställ er då att försvaret åberopar anonyma vittnen vars identitet inte är känd för polis, för åklagare eller för domstol. Det här skulle ju självklart aldrig accepteras. Hur ska polis, åklagare och domstol hantera situationen om någon av dessa anonyma vittnen begår mened? Vem ska polisen eller åklagaren utreda om någon av försvarets anonyma vittnen begår mened? Ja, som ni hör så är det ju fullkomligt orimligt att försvaret ska kunna åberopa vittnen som är anonyma. Men faktum är att det är precis lika orimligt om åklagaren skulle kunna åberopa ett anonymt vittne. Föreställ er att det vittnet begår mened eller falsk tillvitelse eller falsk angivelse och att den tilltalade vill anmäla vittnet för detta. Föreställ er att den tilltalade vill väcka ett enskilt åtal mot det här vittnet eller vill stämma det här vittnet på civilrättslig grund. Ska domstolen eller åklagaren eller polisen då vara förhindrad att lämna ut identitetsuppgifterna för det här vittnet? Även det är ju fullkomligt orimligt. Det är min personliga uppfattning att det är en väldigt dålig idé med anonyma vittnen. Tanken är god, man vill skydda vittnen och man vill ge polisen större möjligheter till att utreda brott. Men det här är fel väg att gå. Ja, det var lite grann om anonyma vittnesmål och min syn på anonyma vittnesmål. Jag hoppas att ni tyckte att avsnittet var intressant. Tryck på den här gilla-knappen i så fall och glöm inte att prenumerera på den här YouTube-kanalen. Tack för idag. Vi ses nästa måndag.